Välkomna hit. Jag ska börja med att rätta mig själv. Vi ska prata om Äckligt, som en bok heter. Och det handlar om alla möjliga kroppsvätskor. Och då visade jag ju här. 40 liter sperma producerar en man, inte under ett år. Det hade varit sensationellt. Under en livstid, Björn, det är rätt mycket. Ja, det är rätt mycket. Men vi ska nog vara tacksamma för att vi producerar så pass mycket. Annars hade varken du eller jag suttit här. Nej, för att många är ju inte livsdugliga. Nej, många är inte livsdugliga och vi har ju en enorm omsättning av Men vi ska prata om allt möjligt. Ja, snor som kan fylla en hel swimmingpool om man tar en livstid. Ja, ja. Men det är inte därför du är här, utan du är här för att vi ska prata corona. Mm. Professor i infektionssjukdomar och som det ibland har varit lite blåsväder om när du har varit ute och diskuterat hur vi ska göra med den här smittspridningen. Mm. För det är ju ingen som vet, det här viruset lurar ju de flesta forskare, eller alla nästan, och visar upp nytt ansikte. Mm. Om vi bara börjar här och nu. Nu sprider sig smittan igen. Man diskuterar, är det en andra våg eller är det bara ett annat beteende som vi har fått nu? Är det en svallvåg efter den första vågen, kan man fundera på. Jag menar, egentligen så är det ju så att varför vi ser en ökad smittspridning nu, det är att vi under sommaren gick ner i ett beteende som blev annorlunda. Vi liksom blev mer laxa, kan man säga. Vi relaxade och tyckte att smittspridningen var så låg så att nu kunde vi släppa på de ska säga, regler och restriktioner som vi hade haft under våren. Och det tog vi med oss in i hösten. Och i samband med att vi började samlas ihop under hösten så började viruset naturligtvis att spridas i olika befolkningsgrupper. Och sen ser vi det här nu. Och då, då är det ju frågan, är det här en andra våg eller inte? Det är ju lite grann semantik. Det är ju lek med ord om det är en andra våg eller inte. Eller om det är svallvågen efter den första. Men egentligen, som en definition på en andra våg, när det gäller en epidemi eller en pandemi, så handlar det om att ett virus eller en bakterie förändrar sig dramatiskt, strukturellt, och kommer tillbaka i ny skepnad. Så de som har fått den första vågen, så att säga, kan drabbas igen. Men så har det inte skett så ännu. Så är det inte nu. Utan det här viruset muterar hela tiden. Jag tror Anders Tegnell var helt inne på samma linje som du. Ja. Det är ju en fråga om ord. Ja, det är frågan om ord. Och, så att någon andra våg, ja, okej, vill man kalla den andra våg så får folk göra det. Det finns ju oerhört många frågor och såklart eftersom det här drabbar människor så hårt, isolering och så vidare. Men om vi tar bara Europa så sprider sig det här nu och land efter land som hade öppnat upp börjar nu dra åt igen och mer eller mindre stänga ner. Närmast här är ju Danmark till exempel. I Sverige så har vi öppnat upp nu för de äldre och vi ser ännu så länge väldigt låg smittspridning, nästan ingen alls på äldreboende. Vad tror du om det? Men alltså, återigen, det som händer idag får effekter om 14 dagar ungefär. Det är då vi börjar se effekterna. För det är det som är trögheten med det här viruset. När det gäller influensa så kommer effekterna ganska snabbt. På ett par dagar, en vecka, så börjar vi se effekterna. Så att problemet är, även fast vi har en relativt sett gynnsam situation på äldreboendena nu, så är det inte säkert att vi på något sätt kommer ha en lika gynnsam situation om 14 dagar. Och speciellt då om vi tillåter att vi har en allmän smittspridning i samhället. För då kommer det att spilla över ifrån de befolkningsgrupper som kanske inte blir särskilt sjuka av det här viruset, alltså de yngre, till nästa generation, till nästa generation. Och sen så klipper det till. Jag lyssnade i morse, då var det reportage från olika äldreboenden där man har infört väldigt hårda rutiner nu, lärt sig ett beteende och där man testar personalen. Ja, och de har lyckats väldigt bra. Det finns ett väldigt bra exempel, det judiska boendet i Göteborg, där man testade personalen väldigt tidigt och man såg till också att inte cirkulera personal bland flera brukare, boenden så att säga. Utan man höll personal och boenden så att säga tillsammans på något sätt. Och så hade man en regelbunden testning och de har inte fått några fall heller. Så vad tror du? Det är ju väldigt många som har uppskattat att få träffa sina nära och kära och äldre. Tror du att det fungerar? Jag tror att, alltså lite svårt att säga hur det är med situationen i Sverige om det kommer att fungera om ett par veckor. Det vet vi inte riktigt. Men vi vet att i många länder, exempelvis Nya Zeeland, där man har extremt låg smittspridning, där träffar de äldre, de yngre. För att man har kontroll på smittan i samhället.
Man vet att man har så låg smittspridning. Man kollar och man testar hela tiden kontinuerligt. På det sättet håller man reda på smittan. Mm. Men huruvida man kan träffa sina äldre exempelvis till jul eller nyår eller någonting sånt, eller de stora helgerna, otroligt svårt att säga. För det allt hänger på vad som händer nu den närmaste tiden. För det är ju en av frågorna här till exempel. Det kommer väldigt mycket frågor har kommit sen tittarna fick veta att du skulle komma här. Mm. Kan man träffa barnbarn i jul? Det är ju många som längtar. Alltså det där är en 10 000 kronors fråga verkligen. Kan man? Jo visst kan man. Men om vi hade haft en bättre koll på smittspridningen i samhället så hade man mycket väl kunnat gjort det. Mm. Men just nu har vi inte det. Och det kan mycket väl bli så att situationen återigen går överstyr. Nu när vi kommer in i den mörkare perioden, den kallare perioden och vi samlas ihop så att säga. Och då kan situationen gå överstyr och att man plötsligt måste backa hem igen. Så att säga. Vad krävs tycker du nu för att vi ska få kontroll över smittspridningen? För vi har ett relativt bra utgångsläge nu. Det har vi och det finns flera verktyg i verktygslådan. Men jag tror det som nästan sticker ut som ett av de absolut skarpaste verktygen trots allt. Och det är inte handtvätten. För där vet vi att det kan ske att man får sprider smitta via händerna. Men det är ganska låg risk. Utan det är i sådana fall munskydd. Det här är ett luftburet virus. Om du bär munskydd, om jag bär munskydd. Nu sitter vi långt ifrån varandra. Va? Men om vi båda skulle bära munskydd så skulle vi vid vanlig andning så att säga, minska smittrisken med till 90%. Det skulle gå ner dramatiskt. Och då är det ju intressant att påminna dig om att du tyckte inte det var så viktigt med munskydd en gång. Det gjorde jag inte. Och när jag skrev min bok Pandemi då för 10 år sedan så skrev jag den utifrån ett influensaperspektiv. Mm. Och när det gäller influensa så kan man säga att vetenskapliga belägget för munskydd är mycket, mycket sämre än vad det är för coronavirus. För idag finns det kring 70 rapporter som tydligt talar om att munskydd trots allt funkar. Och att det är ett väldigt, väldigt viktigt verktyg. När det gäller influensa är en helt annan sak. Och speciellt också som man använder munskydden. Jag menar, de satt ju på 3/4, en del hade de på armen. Mm. Så att, då funkar ju inte munskydden. Mm. Kommer det att införas, tror du, nu i Sverige? Ja, jag hoppas det. Jag hoppas det. Det är inte så att vi ska ha munskydd överallt när vi ute går i naturen eller så. Men så fort vi kollektivtrafik exempelvis. Det i en trång tunnelbanevagn. Det är fuktigt. Det är varmt, det cirkulerar väldigt mycket utandningsluft, folk är stressade, andas ganska häftigt kanske. Där är det ju givet, i vården absolut, alltså i vården definitivt. Utrusta vårdpersonal med munskydd. Så att men har de inte det då? Nej, inte alla, verkligen inte. Det är många ställen där man har visir och där man har ganska låg ska vi säga, bevisvärde för att visir verkligen fungerar. Det fungerar mot hostning, och alltså att någon hostar i ansiktet. Va? Då kan det funka att skydda ögon och näsan. Mm. Men om man inför munskydd i vården och skyddar framförallt vårdpersonalen så kan man också minska smittspridningen inom en sjukhus eller en vårdinrättning ganska dramatiskt. Och det gäller naturligtvis äldrevården också. Tveklöst. Det är ju också så att många undrar över det här viruset. Mm. Det som har kommit fram, en del blir, som jag blev, tappade först inga symptom alls och lite senare tappade jag lukt och smak och kom väldigt lindrigt undan. Mm. Men det här med lukt och smak har ju blivit en väldigt tydlig markör. Mm. Alla har det inte, men många har det. Nej, många har det. Och då är det sagt så att det är någon slags neurologisk påverkan. Ja, egentligen är det så att man kan säga våra lukt, när vi, både lukt och smak hör ju ihop. Va? Så att är det så att vi har våra luktceller som sitter upp i näsbotten eller nästaket, där går de ner som tentakler ner så här och fångar då upp de här molekylerna. Och det är bland annat på det, med hjälp av de här nerverna som vi både uppfattar lukt och smak. En del smak har vi på tungan, men väldigt mycket av smaken kommer via lukten så att säga. Så att hjärnan omtolkar det där. Men det här viruset angriper inte i sig nervcellerna, utan det angriper de stödjeceller som är emellan nervcellerna. De celler som så att säga håller nervcellerna på plats. Men det blir ändå en neurologisk påverkan. Och det har vi ju sett nu i takt med tiden. Nu har vi ju haft den här pandemin över ett halvår. Och då ser vi att det dyker upp fler och fler med
märkliga neurologiska symptom. Och vad kan det vara förutom lukt- och smakbortfall? Ja, det kan vara sådana saker som känselbortfall. Sådana, mm. ja, det finns liksom en hel palett med olika symptom mm. som man kan få. Va? Mm. Och även den här extrema tröttheten som många beskriver. Och det är inte helt ovanligt vid svåra virusinfektioner att man får efter sin infektion vad vi brukar kalla en postviral trötthet. Alltså efter virusinfektionen en trötthet. Och som många gånger kan vara väldigt, väldigt långvarig. Men om vi tittar på andra virusinfektioner som ger den här extrema tröttheten så de allra flesta fall, absolut de allra, allra flesta fall kommer att återhämta sig, kommer att ta tillbaka sin vitalitet. Fast det är olika hur lång tid det tar. Det är olika hur lång tid och vilket utgångsläge man har från början. Du, sen är det ju det där med antikroppar. Mm. Jag till exempel som blev smittad i somras. Mm. Går ju naturligtvis och funderar på hur länge sitter i. Ska man, vet man någonting om det? Ja, alltså det finns rapporter på att folk har tappat sina antikroppar efter ett par veckor. Det finns rapporter på att folk har kvar sina antikroppar upp till 6 månader. Det är ju så långt vi kan mäta nu, så att säga. Mm. Men och det är som vanligt när det gäller det här så är det den här normalfördelningen. Mm. Att de allra flesta får säkert antikroppar som varar ganska lång tid. Och var ganska lång tid? Ja, upp till 6 månader i alla fall. Men så finns det alltid några i svansarna där som dels kommer att ha antikroppar extremt lång tid och en del som tappar dem väldigt, väldigt snabbt. För att det är så att våra immunsystem och inte vi heller är stöpta i samma form. Men det innebär att man ska betrakta sig själv som alla andra, hålla avstånd, ja, det tvätta händerna, även om man har antikroppar. Ja, alltså, visst, absolut. Men man kan känna en inre säkerhet trots allt att man trots allt har antikroppar. Och de antikropparna funkar mot det här viruset. Mm. De kan neutralisera viruset. Och blir man sjuk en andra gång, blir man mer eller mindre sjuk? De fall som man... Ja, det finns rapporter som säger både och. Va? Men vi har haft några svenska fall. Och då har de blivit lindrigare och sjuka andra gången. Och det beror egentligen på att man, även om du inte hittar antikroppar, så är det inte samma sak som att de inte finns. Utan de ligger under det som vi kallar detektionsgränsen. Gränsen där vi kan påvisa antikropparna. Mm. Men antikropparna finns där. Och de celler som producerar antikropparna, de är också triggade. Mm. Så att de finns också kvar i ett normalt immunsystem. Så därför kommer de igång trots allt lite grann. Och då får man kanske inte en total immunitet, men en partiell immunitet. Du, det har ju varit så mycket diskussioner där du har varit inblandad i allra högsta grad. Mm. Folkhälsomyndigheten har tyckt en sak och du en annan under perioder. Mm. Ibland har ni tyckt lika förstås. Men om man tittar nu, det är för tidigt kanske att säga, men så här långt så har ju Sverige haft en bättre, lägre smittspridning än många andra länder där man har öppnat upp efter restriktioner. Mm. Om vi jämför med en del europeiska länder exempelvis. Om vi jämför med Spanien, Frankrike, Italien, absolut. Tyskland. Men då ska vi ha klart för oss att det är helt andra sociala strukturer. Mycket, mycket fler människor. Vad ska vi jämföra med, tycker du? Jag tycker vi ska jämföra med Norge och Finland exempelvis. Mm. Mm. Det är ju de länder som, och Danmark också till del. De fick ju också pucklar nu med smittspridning efter sommaren. Och det kunde ju alla förutse. De har haft klustersmitta, liksom vi har klustersmitta. Mm. Fortfarande är det så att i vissa postnummerområden, det finns en studie från Uppsala där man ser att mer smitta i vissa postnummerområden så att säga. Så att det är fortfarande liksom en klustersmitta, men den börjar också sprida sig ut i bredare ut i samhället. Mm. Och det där är lite oroande då när vi då tänker på de allra sköraste i samhället. Mm. För jag tänker att vad vi har lärt oss i Sverige är mycket eget ansvar. Mm. Att försöka bete oss hela tiden så att vi inte ökar smittspridningen. Mm. Om det här är långsiktigt, är inte det en väldigt viktig väg att gå? Man kan inte låsa in människor för evigt. Nej, det kan man inte. Och för att undvika att låsa in människor för evigt, och framförallt de då 70-plussen som vi har klumpat ihop till en enda stor grupp, och då ska vi veta att de är otroligt diversa och olika. Mm. Många 70-plussare är ju bättre fysiskt skick att få en sån här infektion än vad många 50-plussare är. Mm. Så att om vi ska undvika att låsa in människor så måste vi få ner smittspridningen i samhället till en vettig nivå. En nivå som på något sätt är acceptabel. Och då måste vi ta till alla verktyg vi har i verktygslådan. Mm. Och då återkommer jag där till munskydd. Mm.
För det är, om båda använder munskydd är en altruistisk handling. Om jag sätter på mig ett munskydd så är det för att skydda dig. Mm. Om båda sätter på sig munskydd så får man en additiv effekt, en plus-effekt helt enkelt. Vi skyddar varandra. Mm. Det hjälper inte till 100%, men det hjälper väldigt, väldigt mycket. Avstånd är naturligtvis också viktigt. Avstånd, ja men precis. Och tid tillsammans. Ja, tid tillsammans, ventilerade rum exempelvis, öppna fönstret, väldigt effektivt. Mm. Men avstånd, absolut. Så att munskyddet är på något sätt ett substitut där vi inte kan använda det fysiska avståndet. Mm. Så munskydd är din absoluta rekommendation? Ja, tveklöst. Och det finns väldigt bra forskningsunderlag för det här nu. Ja, jag lär återkomma till dig. Det här kommer ju inte ta slut tyvärr, utan det fortsätter ju. Tack så mycket, Björn Olsen. Tack.